om när ni var unga? Ja, vi har varit med om mycket. Så historier, det har vi. Berätta du, Adrik. I ett land för många, många år sedan, när jag och Ivan var unga, när vi inte fick älska varandra, så hände det här. Ivan, vi kan inte bo så här. Vi måste flytta till ett land där man får älska vem man vill, utan att bli misshandlad. Jag håller helt med, Adrik. Vad tror du om Sverige? Låter jättebra. Ni är avslöjade! Öppna dörren! Vi slår in dörren i 3, 2, 1... De har rent! Ivan, Adrik, vi vet att ni har haft det svårt här i Ryssland, så vi har något till er. Vänta, vad är det? Det är flygbiljetter till Sverige. Va? Skämtar ni? Tack så jättemycket! Tack så jättemycket! Shit. I det här landet, då hjälpte vår kompis oss. Och om inte hon hade hjälpt oss, så hade inte vi varit här i Sverige. Och inte med er, eller någon annan. Vi hade fått leva i olycka.